som lyssnar på oss när vi pratar var för sig. Alltså jag är arrangör och jag säger bara att inte ska du, Geja, komma och begära 175 kronor för en kväll. Jag fick Pierre förra veckan för 150. Jag kan ju inte sitta hemma och passa telefon. Tänk om det funnits någon som kunde boka jobb åt mig när jag var ute på turné. Vi borde vara med och trycka på i musikpolitiska frågor, trubadurer som grupp. Vi skulle vara remissinstans och sådär. Vi skulle bli kollegor istället för konkurrenter. Det är knappt någon som lyssnar på oss nu när vi pratar var för sig. Första samlingen när vi bildade oss. Under Djurgårdens gyllene ekar klockan 13 fredag den 1 oktober 1971. Aktivitet, ansvar och Ramlösa är vad som alltid har karakteriserat yrkestrubadurernas förening. Det som görs, görs helhjärtat. Vi bestämmer oss för ett minimikors allihopa. Och det ska inte behöva ta en och en halv månad innan man får betala. Mer svensk originalmusik i radio och TV. Sjung svenska folk. YTF ska skapa arbetstillfällen. YTF ska sprida intresse för visor. Slå vakt om den skandinaviska vistraditionen och så vidare. Geja pratar och pratar. Det var det året. Ordförande kvinnåret 75. Stefan åtog sig att vara lustig hurre. Så akta er för vetebröd som legat några dagar faller och tombala, tombala, tombala. Det är lördag och party hos verkmästarstrand. Ruben och Rub med en flicka i mitt knä. 15 pilsner har jag med. Och ingen ska missunna mig att bara vara till. Och skål för livet vart hände bär. I ungdomar jag glömt leder alla rent. Ingenting är längre som förut. Alla gamla sanningar är slut. Doften av regn stannar kvar. Allihop min gröne greve, gallihop min galne vän. Avlopp hit, avlopp dit. Titta, är det där någon jäkla syförening kanske? Va? Va? Blöjor som ska bytas och en måste snytas och en är på väg. Det är klart att många frågar varför jag spelar flamenco. I morgon klockan 4 dyker någon måste lita förbannade. Vi gäller i våras trakt.
efter vi knogat många gång. Du tager en ren tätta glas dammars av min 25 liter skrymd ungefär. Ty hon var med älskogen bunden. Fast du är borta äger jag dig här. Men vi dansar väl på och vi blundar väl då. Men nu så är han borta ifrån slagsmål och från knog. Han hängde sig i vård. Jag ville giva ut en låt på skiva. Jag skulle skriva Love me tender. Jag skulle säga det att när man ser en sådan uppsättning av betydande och berömda artister som här har infunnit sig, så tycker jag att vi utbringar för Sveriges yrkestrubadurers förbund ett 3x3-fallet hurra! Lever det? Hurra! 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 Hurra!